Och vi är tillbaka med fjärde episoden av Sluta Kon. Of course. Of course. Awkward silence. Åh, ska vi köpa en... ska vi köpa ett nytt djur, Lukas? Spoiler, har du redan en plan vad det ska vara? Spoiler inte vad det ska vara, du. Så det blir spännande för tittarna. Jag tror inte att jag har en plan. Aha. Nej, det är så lill. Där. Skulle vi inte ha den planen där och lägga där bredvid tigrarna? Det hade varit snyggt, tyckte jag. För om det är där så är det liksom bara framför alla de läskautomaterna. Eller det kan vara smart annars. Faktiskt. Nu måste vi ändå. Hur ska vi ha den, Lukas? Vi kan ta bort de två. Vad fan? Men du har fortfarande inte gjort en vaktmästare. Ja, men det har ju. Vad sa du? Svär inte det. Jaha. Vadå, vad sa vi? Inget. Nej. Vi har ingen borgmästare. Är det borgmästaren? Vaktmästaren. Han är inte fet. Han var väl lite fetare förra episoden? Nej. Var han inte? Han har alltid varit så. Varför har vi hela tiden? Wow. Blunda. Okej, okay. Guys. Du får så blunda. Ja, men jag ser inte. Mitt finger är i vägen, så jag ser inte. GG! Vad står det? Är du färdig? Ja. Den låter Jens. Oh my god. That's so fabulous. Vi får ta bort korvstånden också. Det kan hända att den här episoden blir lite liten i och med att jag har lite utrymme kvar. Because the roots have some. Ja. Vi hade ändå ganska mycket i last episode så det blir jämnt. Ja, det blir jämnt ut och så. Ja, fast det är en minut kvar. De episoderna är korta och lagom faktiskt, tycker jag. Ja, nu blir det som vi tänkte. Så det är jag också får med leken. Så jag också får med leken då? Det är ett uttryck. Vad sa du? Vad skrev du? Nu får du inte kolla hem. Så, har ni det, folk? Har ni det bra? Ja. Selfie! Hej! Vi är med varandra bara så du vet. Bara så ni vet. Till alla folk. Kolla spår. Vad roligt. Fast nu blir det inte... Oj. Får jag kolla? Ja. Pingviner på gräs. Amen. Wow. What a great job, Lucas. I know, right? Copyright. Var är alla tigrar? Oj. Jaha, nu gör det snabbt. Alltså, det är så smart att ha snö bredvid gräs. Det är liksom du som bestämmer. Det hade vi ju på vårt förra. Hade vi? Mm. Nej, då var det ju is och vatten. Just det. Då får vi ta lite... Vatten bredvid tigrarna, eller vadå? Då blev de ju... Vi hade inte vatten vid pingvinerna förra säsongen. Nej. New theory! Nu blir den här videon 4 minuter. Om 10 sekunder så. Jag tror de kommer att avsluta snart. Vad gör den pingvinen? Är han drogad? Eller det gör han igen. Wow. What the fuck is it? What is it? Fillo dansa. Det var lite lol moment och sådär. Awkward moment. Men där springer han igen. Det var skitroligt förra säsongen. Vad gör vi i livet? Ja, vi har episoder som nu är slut. Hejdå! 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 Vill du säga hejdå? Hejdå! Hejdå!